Erkki Saikkonen på Planket 2019. Vad är det för bilder du har tagit med hit och vad är det för teknik du jobbar med? Jag jobbar med all teknik. Det är digitala bilder och de här är... Jag har ju en stor mobil eller en stor systemkamera, men det här är faktiskt mobilkamerabilder som, och den är ju alltid med, så då hittar man motiven så har man dem. Och det är en serie som jag har tagit som handlar om bondens strävan efter att samla foder till djuren efter förra sommars torka. Så att det blir lite aktuellt då. Så att... Hur kommer det sig att du är med på Planket? Jag tycker om fotografi. Jag har haft ett eget galleri, ställt ut mycket fotografer. Tycker om att ställa ut själv, visa vad man håller på med. Jag har varit med här i tredje året nu. Så att jag tycker det är kul att träffa folk och just det här att det är lite opretentiöst. Alla gör, det är högt och lågt och alla får vara med. Vad använder du för mobiltelefon här? Många pixlar i en sån? Ingen aning, den är svart. Jag bryr mig inte så mycket om tekniken. Jag har...